Jag sen examen tänkte jag göra en liten hall. Och det är en väldigt liten hall, men ja, skitsamma. Och jag var inne på Netto. Netto. Och där köpte jag lite saker. Ja, först har jag köpt typ klubbor. Och nu när jag följde dem upp med det för att min brorsa smakade en. Men det är 50 här, eller nu är det 49, men ja. Det är klubbor, Sam Blue. Jag vet inte riktigt. Så ser de ut. Och det är 5 stycken i, 6 magam. Och jag tycker inte äter dem själv, såklart. De ska vi ha på någon afton, typ. Lite såhär godis. Och man blir blå av tungan. Som min brorsa smakar idag. De ser ut så här. Jag vet inte vad ni ser. Ja. Ah. De ser ut så. I alla fall, jag kommer smaka på dem i nästa video. Så att, ja. De kostar 20 kronor. Så det var ju billigt. Wow. Sen köpte jag av sminkningsservetter. Och det är såna här. Tar även bort vattenfast makeup. Ja. Och det är då från Gunry. Och det är 20 stycken nu. Luktar skitgott. De luktar jättegott. Och ja. De. Och de kostade 20 kronor också, tror jag. Ja, sen köpte jag en 7-Up. 33 centiliter. Ja, en 7-Up. En 7-Up, helt enkelt. Och den kostar jag inte riktigt, jag har ingen aning. Faktiskt. Sen sist och faktiskt minst köpte jag ett nagellack från Cubis. Och jag är faktiskt lite förvånad, för jag visste inte att det fanns nagellack på Netto. Men det ska jag ha på nyårsafton. Och det var verkligen skitsnyggt, tycker jag. Det är gulligt, men det är gulligt glittigt. Som vi ser. Skitsnyggt. Och då tänkte jag ett svart nagellack under. Och sen där vi. Och det är från Cubis London. Och det är nummer 78. Wow. Ja, men det var allt som jag tänkte visa. Eller allt som jag har köpt. Så hoppas att ni gillar videon. Och gilla ifall ni vill att jag ska göra en challenge på dem. Så ja. Det var väl allt för den här videon. Så ses vi i nästa video. Hej då!